Okej, jag tänkte ägna några minuter åt en ganska komplicerad ordklass. Det är en av de mindre ordklasserna, men den kan ändå vara lite svår. Och det är konjunktioner. Så konjunktioner är den ordklass vi kommer gå igenom i den här videon. Okej, konjunktioner är ord som binder samman ord. Och som binder samman satser. Och om man inte har gått igenom satser så kan det vara ganska svårt att förstå vad konjunktioner är. Men konjunktioner binder alltså samman både ord och satser. Konjunktioner är en ordklass som är oböjlig. Alltså man böjer inte ordet på något vis. Utan ordet har en form och man ändrar inte den formen. Konjunktioner delas in i två kategorier. Och jag går igenom den ena på den här sliden och den andra på sliden efter. Så vi tittar först på samordnande konjunktioner. Och när det gäller satser så heter de här bindeord. Men vi går inte igenom satser nu, vi går igenom ordklasser. Så vi lämnar det. Samordnande konjunktioner binder samman likadana satser och satsdelar. Det binder till exempel ihop två pronomen. Han sover och hon läser. Vi tittar på meningen under. Linda skrattar och Anna ler. Så och binder samman Linda skrattar och Anna ler. Det binder ihop dem. Vilket betyder att man behöver inte ha punkt. Utan man kan ha ett och istället. Tar man bort och, då måste man sätta dit en punkt och då blir det Linda skrattar, punkt, Anna ler. Vilket inte alls låter särskilt smidigt utan det är bättre att ha ett och. Linda skrattar och Anna ler. Den under. Både Malin och Johannes gick till skolan. Den här meningen har två konjunktioner. Den första konjunktionen är både. För det visar att det är Malin och Johannes, alltså två stycken. Och så har vi och-et som binder samman Malin och Johannes. Tar man bort konjunktionerna så blir det då Malin gick till skolan. Punkt. Johannes gick till skolan. Punkt. Så det blir två ganska tråkiga meningar och då är det bättre att använda konjunktioner så att man kan ha all information i en mening. Okej, meningen under. Antingen får du se på TV eller läsa en bok. Antingen en konjunktion och eller en konjunktion. Det där eller gör ju så att man slipper en punkt. Eller det gör ju alltihop egentligen. För att annars om man inte använder konjunktioner i den här meningen så måste man dela upp den. Och då får det bli, då kommer det vara ungefär så här om man skulle lösa det. Du får välja. Vill du se på TV? Punkt. Vill du läsa en bok? Det blir inte alls bra. Det är till och med en viss betydelse som försvinner. Så konjunktioner, det är väldigt bra för att få samman de här orden och satserna i den här meningen. Längst ner så ser ni massvis med exempel på konjunktioner. Och det kan vara bra att lära sig några utantill. Och till exempel. Och är alltid en konjunktion. Men jag läser igenom de här vanliga. Det är alltså ord som eller, att. Och när det gäller att så ska man inte blanda ihop det med infinitiv att i verb. Men jag lämnar det. Och, men, genom att, utan att, då, när, medan, sedan, fören, tills, som, eller så som. Så att. Eftersom, därför att, då, för att, om, även om, ifall och fastän. Och jag ber om ursäkt för att någon nös i bakgrunden. Okej, det här är samma slide förutom att jag går igenom underordnade konjunktioner på den här sliden. Underordnade konjunktioner kallas ibland även för subjunktioner. Så subjunktioner och underordnade konjunktioner är samma sak.
När man pratar om satser så heter de fogeord. De här subjunktionerna, de inleder bisatser och sätter ihop bisatser med huvudsatsen. Så återigen, det här är en krånglig ordklass att beskriva om man inte har gått igenom satsdelar. Men om vi tittar på meningarna så hoppas jag att det blir lite tydligt ändå. Första meningen. Fredrik skrek så alla tittade. Så gör ju då så att vi slipper ha en punkt här emellan. Det kopplar ihop Fredrik skrek och alla tittade. Det kopplar ihop de två. Annars måste man ha en punkt och då blir det Fredrik skrek, punkt. Alla tittade, punkt. Det är mycket bättre att koppla ihop det med en konjunktion. Att koppla ihop de två med så istället. Vi somnade fastän bandet spelade högt. Fasten binder då ihop att de somnade och att bandet spelade högt. Annars, om man tar bort fasten, då måste man göra två meningar. Vi somnade, punkt. Bandet spelade högt, punkt. Och märk då att då försvinner en betydelse i meningen. Ja, det blir ju två meningar, men själva betydelsen. Att det var trots att bandet spelade högt som vi somnade. Den betydelsen försvinner om man tar bort fasten och delar upp det i två olika meningar. Vi tittar på meningen under. Du får godis om du lovar att äta upp maten. Så om binder ihop, du får godis. Och om du lovar att äta upp maten. Om binder ihop de två. Den under. Han vill inte träffa henne eftersom hon är dum. Eftersom binder ihop, han vill inte träffa henne. Och hon är dum. Annars blir det två olika meningar. Han vill inte träffa henne, punkt. Hon är dum, punkt. Och återigen så försvinner en viss betydelse om man tar bort konjunktionen. Jag tror att sätta i dataladdare. Okej, meningen under. Du är en god man, även om du gör det du måste. Så du är en god man, kopplas ihop med, du gör det du måste. Det kopplas ihop med ord genom konjunktioner även om. Så även om är konjunktioner. När du sa nej blev jag ledsen. När inleder då en bisats. Och det gör helt enkelt så att man kan ha den meningen. Och att den är korrekt. Jag vet inte varför jag har gjort så att de där tre sista meningarna är understryken. Jag kan inte komma på att det betyder någonting särskilt utan att det helt enkelt bara har råkat bli så. Så fundera inte över varför det är understruket, de tre meningarna. Okej, jag vet att konjunktioner är svårt men jag hoppas att ni fick ut någonting av det ändå. Det här är vad jag vill att mina elever ska kunna på provet och det är helt enkelt vad är konjunktioner och kan man hitta konjunktioner i en text. Men som sagt, tar ni en annan lärare, ta och fråga hen vad hen vill att ni ska kunna på provet. Träna, träna och lycka till!